I den här uppgiften så står det vid en lotteriförsäljare, ta en lott. Chansen att vinna är 10%. I lotteriet har man ett stort antal lotter och du tar 10 stycken av de här lotterna. Hur stor är chansen att du vinner? Så vi ska räkna ut och vinna här då. Så. Det är 10% chans. Sådär. Det måste betyda då att du har 90% chans att förlora då. Så i 90% av fallen så förlorar du om du tar en lott. Men i 10% av fallen så vinner du om du tar en lott. Och hur stor är chansen att jag då vinner om jag plockar de här 10 lotterna? Det är detsamma som att titta på komplementhändelsen. Hur stor är sannolikheten att jag får 10 stycken nitlotter? Och så sen tar jag 1 minus den sannolikheten. Så jag studerar komplementhändelsen då. Sannolikheten för 10 nit. Sådär. Så 1 minus sannolikheten för 10 nit. Det är motsvarar sannolikheten att vinna på någon av de här lotterna. Så P10 nit då. Det är detsamma som att titta på om jag tar första lotten. Så har jag 90% chans att jag förlorar. Nästa lott, det är 90% på den också. Gånger 90% på nästa. Och så sen 90% på nästa. Och så vidare va. Så det här blir detsamma som 0,90 upphöjt till 10. Så sannolikheten för 10 nit är detsamma som 0,90 upphöjt till 10. Och om man räknar det där då på miniräknaren 0,90 upphöjt till 10. Så får man det till 0,3487. Och sannolikheten för att vinna då på minst en lott, det är då 1 minus sannolikheten att förlora på samtliga lotter. Så P vinna. 1 minus 0,3487. Sådär. Och så sen så slår vi det där på min räknare. Och chansen då att vinna är 0,65 eller alltså 65%. Så i 65% av fallen så kommer man att vinna på en lott och i då resterande fall så förlorar man.